Hej, jag heter Sol-Karina och varmt välkommen till mig. Idag blir det steg två, en fortsättning som jag och David kommer att ha. Om du har lyssnat på när vi har pratat om demoner och lite olika såna här väsen, så kommer vi idag att prata sömnparalyser, nattskräck och alien abduction, bortförande av aliens. Det här är en annan del av verkligheten som man kanske inte alltid möter, för många möter ju änglar och allt det som är gulligt och fint. Men faktum är att vill man se allt så är det vi pratar om också en del av verkligheten. Det är också en del av den fjärde medvetandets fjärde nivå som jag brukar prata om. Där vi blir medveten om vad som finns i hela kosmos och i universum. Och med det säger jag välkommen, David. Tack så mycket. Vi ska börja med att prata sömnparalyser. Ska du berätta kanske vad det är, en sömnparalys? Sömnparalyser tror jag att de väldigt många har upplevt någon gång i sitt liv. Det kan hända att man vaknar mitt i natten och känner att jag kan inte röra mig överhuvudtaget. Det känns precis som att någonting håller mig i fången. Jag försöker skrika, det går inte. Försöker sprattla med armar och ben, det går inte. Och man känner bara en skräck och en fasa helt enkelt. Mm. Så hur mycket man än ropar på hjälp är det ingen som hör. Precis. Och det som är intressant är att många upplever ju att de har en djävul på magen. Mm. Som en demon som sitter på magen på dem. Det är inte helt ovanligt att man upplever det också. Vi tänkte också prata om nattskräck, för det är ju det som barnen kan uppleva. Mm. Barn är ju väldigt känsliga för energier och de både känner av och ser, och det är väl antagligen det som gör att barn vaknar och får nattskräck då. Och då, det som är mest troligt är egentligen att det finns demoner och andra väsen i rummet som helt enkelt kallar på barnets uppmärksamhet. För att, just för att de är lätta mål, och de är ju ofta, man kan gå via dem till föräldrarna också. Ett sätt att komma åt fler personer. Precis. Mm. Och det är ju så, man kan poängtera det att vi människor söker ljus och kärlek och värme och omtanke. Och det är vi ju inte de enda som söker. Nej. Och det är ju självklart att många varelser där ute kanske söker sig till oss. Just i den här tredje dimensionen som vi har pratat om tidigare då. Mm. Bara för att de vill också lära sig att veta mer och utvecklas på olika sätt. Och tyvärr kan ju det drabba oss då, så att vi känner att vi inte är helt bekväma alla gånger. Ja, så är det ju. Mm. Jag tänker, intrång kommer ju oftast på natten. Mm. Då är vi ju väldigt oskyddade också på olika sätt eftersom vi sover. Varför tror du att det är just på natten? Det är väl då kroppen på något sätt slappnar av, och våran aura kan vara ute också. Vi har tankar på annat håll. Vi kan ha gjort saker och ting under dagen som vi har fokus på, och när vi somnar så ligger vi där egentligen ganska sårbara. Mm. Vi expanderar ut, för auran följer ju medvetandet. Mm. Så har jag varit någonstans på jobbet eller i affären eller med mitt medvetande, så kan min aura vara utexpanderad. Så fast jag ligger i sängen så är jag ändå... Har jag en stor bubbla så att säga, som det är mycket som kan finnas i. Ja, det är ungefär som att man går och lägger sig och så lämnar man ytterdörren på glänt. Ja, så att den som vill kan gå in. Precis. Mm. Och då är det egentligen ganska enkelt att ta sig in om de vill. Och det där tycker jag är spännande, för att jag utbildade mig utav en antroposof från Sydamerika. Gick 4 utbildningar för honom i mitten på 2000-talet. Mm. Och det var egentligen han som lärde mig det här med bubblan och lätt och tung energi. Och att det inte finns någon negativ energi egentligen. Och det gav mig en sån här aha-upplevelse. Så att det var efter det som jag kunde egentligen bygga min mediumutbildning som jag har. Men det han berättade som jag tyckte var bra och intressant är att när han går och lägger sig, sa han, då drar han in hela auran med intentionen. Och så gör han en knut på den fram till. Så han stänger verkligen den där dörren. Så att ingen ska kunna komma in i hans energisystem när han sover. Mm. Och det är ganska intressant. Och det slår mig att jag har nog inte ens provat det själv. Och det ska jag börja med från och med nu, David, faktiskt. Och göra när jag går och lägger mig. För att se om det blir någon skillnad på min natt. Mm.
Det kan ju vara så, jag tänker alla som har sömnstörningar på olika sätt, det är kanske ett fantastiskt sätt att få sova bra på natten. Ja, det tror jag också. För jag har märkt, en del människor brukar fråga mig, hur gör du för att kunna sova, säger de, David. För jag är en sån att när jag lägger mig ner så oftast har jag somnat inom 2-3 minuter. Har jag inte somnat på 10 minuter, vilket är extremt sällsynt, då är det lika bra att stiga upp och göra någonting annat. Och det kanske har hänt 2 gånger per år. Annars somnar jag direkt, jag lägger huvudet på kudden. Det är ju faktiskt jätteintressant. Och då frågar människor mig, vad gör du, David? Ja, det jag gör är att för det första har jag en intention på att sova. Jag rensar alla mina tankar. Och när jag lägger mig ner på kudden, jag antar, jag har inte funderat så långt, jag antar att jag drar in min aura och jag lägger mig bara i ett tillstånd som är neutralt och blankt. Alla bekymmer och orosmoln, det lämnar jag utanför min bubbla. Så att jag är bara neutralt och är ljus och då somnar jag direkt. Och det är ju det som är så intressant. För jag tänker på hur många som ligger där och funderar på allting som har hänt på jobbet och vad som har hänt under dagen. Då expanderar de ju ut sin bubbla, aura, så att fler kan vara i den egentligen. Så ett råd är att gå upp då och göra någonting annat tills man blir trött. Gå upp och läs en tidning, lös ett korsord, gör om igen och så gå till sängen en halvtimme senare. Ja. Med en helt ny intention. Och då är risken mindre troligtvis att man får uppleva sömnparalyser eller nattskräck. Ja, så är det ju. Kanske, i alla fall, säger vi. För vi kan ju inte säga att det är så. Men det är intressant i alla fall det här med att dra in bubblan. För i och med att vi pratar om det, nu när vi ska prata om det på podden, så blir man ju också mer medveten om hur man själv gör. Och jag känner att jag kan nog vara lite bättre på att ta hand om mig själv även när jag sover, känner jag. Jag tänkte på också barn, de har ju oftast låtsaskompisar. Ja, och det där det kan vara ett bekymmer. Inte alla gånger förstås. Nej. För det finns ju, det kan ju alla vara, sorter. Ja, det kan ju vara änglar eller någon från andra sidan eller någon guide de pratar med. Men... Men naturligtvis, eftersom det här är en demonpodd, så har vi ju svaret där. Det kan ju finnas demoner också som infiltrerar barnen. Och det är ju inte helt ovanligt att det är så heller. Nej, och den som har lyssnat på den första podden vi gjorde, det pratar vi om hur de kan ta olika former. Och det är ju det de kan göra då, att de kan ta former som barnen mår bra utav och se. Och då blir de som en vän för barnen också. Det kan också vara ett sätt att ta sig in i familjen. När barnen då, för de knyter upp de här kontakterna då. Men jag tänker på, jag har haft elever som har haft barn då som har nattskräck. Och då pratar de också om att man faktiskt forskar en del idag på var nattskräcken kommer ifrån. Och jag blir så bekymrad då, för forskningen är ju inte dimensionell som vi är. Utan den är ju väldigt praktisk, om man säger så då. Men det jag har gett i råd till de föräldrar som jag har träffat som har barn som har nattskräck. För jag tror att just det här med var man har medvetandet är väldigt viktigt. Och barn lär sig ju väldigt mycket, liksom det att spöken i garderoben, det finns spöken här och där. Så när de känner någonting som är obehagligt, då tänker de sig det i form av spöke. De tänker ju inte demoner eller astralväsen, utan de tänker ju spöken då, de som klumpar ihop allting. Och som förälder så tror jag att man ska lära barnen att vandra med uppmärksamheten. Och med det menar jag att om man till exempel har bilder på änglar så kan man prata änglar med barnen. Och det gjorde den här mamman. Så hon började prata änglar med sina barn. Och då, det gjorde också att barnen, hon sa att det kan vara änglar som är i rummet. Och så pratade hon liksom gott om dem. Så att när de blev rädda så tänkte de på änglar. Och i samma ögonblick de tänker på änglar så får de den här transformationen på energi. Ja, det där minns jag att min mor brukar säga till mig när jag var rädd. Då sa hon alltid det att finns det mörka krafter så finns det också goda sånt. Det var en klok mamma tycker jag. För det är ju sant att det är så. Fast vi inte benämner den som ond och god i den bemärkelsen. Precis. Men det är ju det här att det finns, alla dimensioner finns. Det är ju så. Det finns alltid motpoler också. Ja. Jag har alltid haft änglar vid mina barns sängar när de har växt upp. Och mina första barn födde 83. Jag tycker det är lite spännande för att på den tiden var jag inte så medveten om saker och ting som jag är idag.
Ändå gjorde jag saker som på olika sätt skyddade barnen eller tog hand om dem eller fick dem att fokusera rätt. För jag pratar ju, eller mina barn, vad jag vet så har de aldrig haft problem att de har varit rädda på natten. Eller vakna och varit rädda. Mm. De kan ha haft någon mardröm eller sådär. Men inte sådär att de haft ren nattskräck som många barn har idag. Men jag gjorde en sak, jag läste en bön för dem. Så jag läste en nattbön varje gång. Så varje gång mina barn skulle sova så läste jag en jättefin bön som jag lärde mig av Kajsa Kavat i Astrid Lindgrens böcker. Som jag läste när jag var barn själv. Så jag har läst den själv sedan jag var jätteliten. Och eftersom jag inte använde begreppet Gud så använde jag begreppet kärlek istället då. Mm. Så den går så här. Jag tänkte att du ska få höra hur den går. Det går en ängel kring vårt hus. Hon bär på två förgyllda ljus. En bok hon har ute i sin hand. Nu somnar, och sen säger barnets namn då, i kärlekens namn. Och faktum är att de kunde inte somna utan att ha hört ängeln. Så för mig blev det liksom att jag fick dem att se ängeln som går runt huset. Då fick jag dem att fokusera på en annan energi. Och jag tror att det har hjälpt mina barn att inte vara så rädda. Det är vad jag tror. Ja, det tror jag. Mm. Att det kan göra underverk. Bara att få en annan sinnesstämning också. Ja, ett annat fokus. Mm. Jag har ju vuxit upp med min mormor utemellan. Jag vet, jag bodde där på vissa somrar och på vissa lov. Och jag har minnen av att hon satt alltid på sängen på kvällarna. Det var ett ganska litet rum med snedbrutet tak där. Och, det var sån här brun väv på väggarna. Mm. Med, du vet, som trådigt. Och, lite 70-talskänsla. Och så satt hon där på sängkanten och hon brukade alltid läsa något litet stycke ur Bibeln. Och det där var väldigt mysigt. Så hon förmedlade just den här känslan som gjorde att man blev trygg. Mm. Och jag vet att efter hon hade läst klart och sagt godnatt, så då låg jag där en stund med lampan tänd. Det var en sån här typisk 70-talslampa. Var lite röd och så var det ett vitt plastnät på som tryckknapp där som satt på väggen. Då fanns det en plansch där jag tittade på som var helt mörk i ytterkanterna, och sen var det en ljuskälla precis i mitten. Och så var det ett väldigt fint landskap där, och det där ljuset lyste upp som en stig. Och det kändes väldigt skönt att se på det där planschen, och bara den där känslan av att mormor var där och läste för mig. Det gav en otrolig trygghet. Mm. Och hela atmosfären som blev till där. Jag tror inte det är många som läser nattbön för sina barn idag. Nej. Därför att man ser det som religiöst eller kristet. Men jag ser ju det som att ge barnen en fin, vad ska man säga, en fin bild med sig in i drömmen. Ja, det blir ju som en nattsaga nästan. Ja, så jag tror på det. Ni föräldrar som lyssnar på det här och har barn som har nattskräck. Jag tror att man ska börja göra så. För ja. Att... Och så många gånger som jag har vandrat på den där stigen, på planschen som var på väggen. Ja, vad spännande. Ja, jättespännande. Jag tänker på det du berättade för mig som din pappa sa, det tyckte jag var ganska kul. Det är ganska grovt, men det är väldigt roligt faktiskt. Ja, du tänkte på när jag var yngre och så bodde jag och mina bröder hemma. Och när vi hade lov, då brukade det bli ganska sena kvällar. Så klockan kunde ju bli 1-2 på natten. Och min far var ju väldigt upprörd över det där. För han fick ju inte sova. Så att det slutade alltid med att han sprang upp ur sängen. Och så skrek han att om vi inte går och lägger oss, då kommer djävulen att ta er, sa han. Och stämningen i rummet, den blev fruktansvärt platt. Vi slog av tvn direkt och så satt det där tyst en stund. Och sa, ja, vi ska nog gå i säng nu. För det var inte roligt att vara uppe längre. Nej, inte när man visste om djävulen tittar på en någonstans. Nej, precis. För det var precis som när han sa de där orden. Då kom den där känslan, atmosfären förändrades i hela rummet. Ja. Jag tänker att på något vis så kan ju det där vara... Att de förr i tiden sa så. Mm. Då, för att liksom få barnen att göra det man ville. Det var ju liksom någon som... Näcken som bodde i ån och... Ja. I källaren var det en källargubbe, jag vet inte allt vad det är, för att skrämma barn på olika sätt. För att egentligen få dem att lyssna. Precis, men det är ju ändå en
en vibration som sprider sig. Ja. Det är en frekvens som gör att det här känns äkta på något sätt. Det kanske därför du idag kan vandra i olika dimensioner på det sätt du gör det. För du övade redan som liten på skolloven. Ja. Men det är ju så. Så kan det vara. Ja, vi blir ju präglade på olika sätt och det följer med oss också. Jag tänker på, jag måste berätta, för jag var ju i Göteborg och jobbade. Och så bodde jag hemma hos en kvinna. Och det var första gången jag bodde hemma hos henne. Och då visade det sig att, eller jag vaknade på natten av att jag fick en sömnparalys. För att gå tillbaka till det ämnet då. Mm. Och det satt en jävel på bröstkorgen på mig. Och jag vart så förbannad. Först provade jag ropa på henne. Men hon hörde ju ingenting. För det är ju ganska typiskt, man ropar och ingen hör. Då var jag så arg. Så jag kände att nej, för jag har inte haft sömnparalyser sen jag var yngre då. Så jag var så arg. Så jag lyckas med ren viljekraft alltså sätta mig upp i sängen och bet den fan i armen. Och i samma ögonblick som jag bet den, då försvann han. Och jag är så glad. Så jag skulle vilja säga det till dem som har sömnparalyser. Det är det här som du pratar om och som jag också känner är väldigt viktigt. Möt dem, se dem i ögonen när man möter dem. Och för mig var det liksom att bita honom. Jag kan fortfarande känna hur det känns när jag biter honom alltså. Det är att möta dem istället för att ligga och bli rädd. Och det var så intressant, för då pratade jag med den här kvinnan då som jag bodde hos efteråt. Och det visade sig att hon hade stora problem med sömnparalyser. Så jag tror att egentligen så var det inte jag som framkallade, utan det fanns i atmosfären. Mm. Och det var så intressant, för vi kunde ju prata väldigt öppet om det här också. Så hon gjorde om hela sin lägenhet. Och idag så är hon den som biter demoner, kan jag säga. Så det är inte så att någon kan komma här och komma efter det mötet. Men det var jätteintressant. Och jag tror att det går att framkalla viljekraften. Det är viljekraften det handlar om. Tillräckligt stark viljekraft. Mm. Men det var en otrevlig, oförutsedd upplevelse då. Och sen kan jag också tänka mig att det är nog inte alltid meningen att vi ska vakna heller. Nej, det är det nog säkert inte. Vilket syfte nu den där demonen har. Om de är ute efter att kanske ta energi från dig eller manipulera dina drömmar på något visst sätt, så är det nog inte meningen att du ska vakna. Nej, när man gör det. Ja, precis. Nej, för de är ju i full gång. Och vet du, det bara slog mig nu. För de sitter ju på magen på ett speciellt sätt hela tiden. Och sen, jag tror banne med de tankar från det kosmiska hjärtat. För när jag tänker på hur den satt också. Så satt den liksom och höll på med någonting när jag såg den. Och den höll på med någonting, inte det fysiska hjärtat utan det kosmiska hjärtat. Och jag har sett människor hur de suger ut ljus ifrån det kosmiska hjärtat också. Den var intressant. Ja, den var intressant. Och det är även där vi har kopplingen till alla dimensioner också. Ja, precis. Så att det var, så det är någonting sånt som den gör. För när medvetandet går ur kroppen är ju kroppen oskyddad. Mm. Och precis som jag berättade om den här läran då, hur han drog in bubblan som vi pratade om tidigare och knöt ihop den, att det kan vara bra att göra det. Och stänga ytterdörren. Och stänga ytterdörren, ja, precis. Så att de inte kan komma in någonting. Och det är ju när vi är omedvetna som det händer. Mm. Jag tänker att har vi en medvetenhet. Jag tänker så här, de som nu råkar ut för sån här sömnparalys. Jag tänkte på, vi hade ju besök här tidigare idag som pratade om det också. Mm. Och då tänker jag så här, människor som vaknar och minns sina sömnparalyser. På något vis måste ju de ha ökat sin medvetenhet också. Ja, det kan ju också vara så att om de inte vaknar upp så att säga. Att de i sådana fall har, när de har kommit upp till en viss nivå, då börjar de vakna av de här övergreppen. Ja. Helt enkelt. Mm. Men det enda vi kan skicka med det är bit dem. Och sen jobba med att försök bita dem i alla fall. Men höj vibrationen. För det är ju låga vibrationer som gör oftast att. Och som det här är någonting som återkommer ofta, så då får man ju också. Man måste ju se sig själv som en stark person och inte ett offer. Ja. Det är där nyckeln finns lite grann också.
Och lite som vi har pratat om tidigare i del 1 där då, att också jobba med personlig utveckling. Personlig, jo, intention. Lära känna sig själv. Mm. Att det är jätteviktigt att lära känna sig själv. Så att jag vet liksom, det här är min energi och det här är inte min energi. Så jag kan tacka nej till den. Precis, och det går att förebygga väldigt ofta det här med nattskräcken. Bara man är medveten om vad som finns där. Men det var så intressant, för vi kikade lite på Wikipedia faktiskt, vad de säger om nattskräck. Och då blandar de ihop det med alien abductions. Och det kände jag. Så det ska vi faktiskt också ta upp. Så om vi hoppar till det nu då. För jag har ju varit med om alien abductions. Jag har varit med om att jag minns hur de står runt sängen. Och det var ju när jag var barn. Och när jag var tonåring så minns jag hur jag låg på som ett operationsbord och det stod flera stycken runt omkring. Och jag vet att jag hade märken på benet när jag kom tillbaka sen då. Så det här har jag fått jobba jättemycket med, minnena. För att när minnena kommer upp så jag ser dem, så det är som du sa, de raderar minnena. Ja, det är inte meningen att du ska komma ihåg någonting. Nej, det är inte meningen egentligen. Men märkena på kroppen gör ju på något vis att man kan spåra det den vägen, tror jag faktiskt. Genom att läsa av vad ska jag säga, såret det lämnar efter sig. Och det är inte samma sak som sömnparalys, utan det är någonting helt annat. Det är aliens som gör det. Utomjordingar som är intresserade av människor av olika anledningar då. Det kan jag hålla med om. Det är skilda områden det här. Ja, att det inte alls är samma sak. Och sen om vi hoppar tillbaka till demoner då till exempel, så kan ju de plantera in känslor i oss. Berätta lite om det. Ja, det är ju egentligen deras paradgren. Och det kan de ju också göra i sömnen naturligtvis. När man bryter ner en människas psyke nog mycket, då kan de liksom bara plantera minnen och de kan känslor och helt enkelt manipulera en människa. Man börjar höra röster till exempel. Så att de kan börja styra ens liv, och det kan ju vara en sak som de är ute efter att göra då. Det kan vara en agenda, att styra en annan människa. Och i alien abduction, där är man mer intresserad av att ta prover, forska och sådana saker. Så att det har inte alls lika mycket att göra med att de vill implantera saker i oss. Där handlar det mer om DNA-linjer och dylikt. Och ibland så kan man få med sig implantat också. Så vi kanske ska prata om någon annan gång sen framöver. Så att det är skillnad. Det är viktigt att man vet att det är en skillnad det här, så att man inte blandar ihop det då. Eftersom de gör det ibland i texter man hittar på nätet och sådär, så blandar man ihop det. För det jag tänker, när medvetandet lämnar kroppen, så det är ju då den är oskyddad så att säga. Och det är ju därför som min lärare i de andiska traditionerna drog en knut där om auran, för att ingen skulle kunna använda den när han sov. Och när medvetandet lämnar ju kroppen av olika anledningar. Och det är säkert olika för olika människor, så det kan man inte bara säga att därför lämnar medvetandet kroppen ibland när vi sover. Nej, precis. Men kroppen är ju ett fodral som medvetandet är i. Kroppen är ett fordon. Kroppen är ett och fordon. Och ibland måste in lite på. Ja. Det är ju så. Men det jag tänker på, det du sa, det är jätteviktigt också det här med att de kan plantera känslor i oss. För känslorna får oss ju att handla i affekt ibland. Och därför så kan, om man är under påverkan av demoner till exempel, så kan man uppleva att man gör konstiga saker som man egentligen inte vill göra, men det går nästan som på automatik. Den här maniska känslan. Ja, eller att man får för sig saker som man vet som egentligen inte stämmer med vad man vill. Det är liksom det här med att det här är inte min tanke eller min känsla, utan det kommer upp saker igen. Jag vill bara säga det för att man ska vara medveten om det. För att man kan bli jättearg för någonting som man i vanliga fall inte blir arg för. En strunt sak kan man bli rosenrasande över. Ja, precis. Och ett tydligt tecken också på att när man får såna här attacker, när man är under inflytande av en demon, det är också minnesluckor som kan uppträda. Man har gjort saker och ting och sen minns man ingenting efteråt. Någon annan kan berätta att du gjorde det där och det där. Jaha, det minns jag inte. Och då kan det vara en tydlig indikation på att det är någon annan som är och styr och ställer.
Och det där är intressant, för jag tänker på det här när man dricker alkohol. Mm. Att man ska vara försiktig och dricka sig för full. För dricker man sig för berusad med alkohol så har man ju ingen kontroll över kroppen. Och då kan det ju också faktiskt vara så att det är lättare att ta sig in i våra kroppar. Om man har druckit sig berusad. Ja, naturligtvis är det likadant med övriga droger också. Alla droger, ja precis. Och det är ju, ja, och att jag säger det är för att jag tänker på det här som du pratade om, att man inte minns vad man har gjort. Mm. Det finns ju människor som har gjort hemska dåd och inte minns vad de har gjort. Och det här kan vara ett svar. Det kan vara en förklaring. En förklaring, ja. Men alien abduction, bortförande, ska man inte vara rädd för. Har man varit med om det så kommer man och man vet om det. Människor som har varit med om det har en känsla av att det här jag varit med om, det är min erfarenhet. Och oftast så man skapar sig en erfarenhet till slut om de här utomjordingarna. Mm. Som du säger, man börjar bygga upp en känsla kring det här. Och förr eller senare så börjar man ta itu med problemet. Ja. Och eftersom jag har förmågan att kunna se dem så kan jag ju se när de kommer in, har gjort också då. Därför att jag har sett på två utav mina barn hur de har varit intresserade. Och det är jätteintressant, för att en utav mina äldsta barn, han var inte mer än, vad kan han ha varit, 6-7 år. Då ritade han, då, mamma sa han, jag var ute och flyger tefat i natt, sa han. Ja, så han visste ju vad det var. Och så hade han ritat flygande tefat och sa att han hade varit ute och flyger på natten. Mm. Ja, det där är intressant. Mm. Som sagt, jag jobbar ju med människor ibland som vill ha hjälp. Och i ett fall så då hade jag avlägsnat några utomjordingar som var kopplade till den här kvinnan. Och allt var frid och fröjd och jag la mig och sov. Det var natt. Det som hände sen var att jag fick inte sova på hela natten för att utomjordingarna kom till mig sen. Mm. Hela natten höll de på. När jag slöt mina ögon då såg jag bara ett ljussken utanför huset. Och jag kände hur energi kom krypandes runt min säng. Så jag vaknade upp och jag tryckte bort det där intrånget. Somnade om igen och känslan kom tillbaka. Hela natten höll det på så där. Fram och tillbaka, fram och tillbaka. Så att det kan vara lite bekymmersamt också när man är medveten om saker och ting. Mm. Ja, men det, så här tänker jag, att det måste ju finnas en mening med att vi ser och upplever så mycket såna här saker. Och jag tror att det är för att vi kan hjälpa människor att få en större förståelse för att det finns. Att det finns en baksida av änglar och guider och sådär. Och det värsta är ju egentligen att vara omedveten om det. Att inte, det där är det. Ja. Så att vi säger ju inte det här och vi berättar ju inte det här för att skrämma någon. Utan vi säger och berättar det här därför att vi vet att det finns människor som kommer att känna igen sig i det vi berättar. Mm. Och de ska veta att de inte är ensamma och de är heller inte tokiga på något sätt. Nej. Utan att det finns många som har varit med om liknande saker. Och det jag kan tycka är lite makabert egentligen, det är att det är ganska många som har varit med om såna här saker. Så att det är liksom inte bara en tiondel av befolkningen, utan det är verkligen många. När man väl börjar diskutera med människor, då börjar minnen vakna till liv igen. Ja, och de minns, ja men det där var jag ju med om, och det där jag varit med om. Mm. Och att man kan sätta det i såna här sammanhang då. Så det är lite spännande. Vad tror du? Ska vi känna oss nöjda för den här gången? Ja, det tror jag. Ja, nu har vi pratat lite om sömnparalyser och nattskräck. Så att om det är någon som känner igen sig så är de ju inte ensamma på något vis. Häng en ängel på väggen är ju ett bra tips. Ja. Eller, eller ska man hänga något annat på väggen? En ängel blir bra. En ängel blir bra, ja. Ja. Det är, allting är ju vibration. Så att man ska ha bli påmind om vissa frekvenser. Mm, det tyckte jag var ett jättebra slutord. Mm. Tänka på att allting är vibrationer. Mm. Och att vi kan välja vilken vibration vi vill vara i. Mm. Hej från mig då. Ja, hej då och på återseende. Ja, ha det så gott allihopa. Hej då!